Då var vi tillbaka med lite My Player här igen också. Jag var på väg hem från fotbollsträningen. Det var helt lugnt och stilla liksom. Ganska bra träning. Sen efteråt, efter träningen, hände det lite andra saker som inte riktigt fick hända faktiskt. Vi träffade på ni alla pajasen i laget. Braber heter den jäken ju. Det blev lite smågruffel. Det slutade med att jag sänkte han totalt. Han sa någonting som man verkligen inte får säga. Han domnade bort totalt. Han svimmade helt enkelt. Jag kände bara, oh jävlar, så kan man ju inte göra. Jag tog bilen och åkte därifrån. Han fick vakna på sitt eget vis helt enkelt. Någon fick hitta. Men det blev lite små slagsmål där på träningen faktiskt. Efter träningen helt enkelt. Jag råkade träffa den här grabben. Han skjuter mot mig direkt. Fick panik. Full gas, bara åker hem direkt. Jag vet inte fasen vad hans problem var. Men sen tänkte jag, jag gör väl en hel U-sväng också. Polisen kör in i mig. Polisen blev efter mig. Jag vet inte fasen, jag försökte säga att de hade tagit fel grabb, att han åker där framme. Men de vägrade lyssna, gjorde de verkligen. De vägrade, så det var bara försöka köra ifrån poliserna. Full gas var det verkligen, hela vägen hem. Full gas, säger jag bara. Poliserna började släppa lite, som tur. Min bil är ju hyggligt snabb ändå. Det var, gick ganska snabbt faktiskt så. Men äntligen så hade vi lurat bort dem allihopa. Vi tog oss hem efter en väldigt, väldigt lång dag egentligen. Och en hedlig dag i Holland helt enkelt. Men när jag väl kom hem så kände jag att det finns bara en sak jag vill mest i det här livet just nu. Gå och lägga mig lite. Finns inget skönare än bara gå och ta en liten tupplur. Ibland måste man ju det också faktiskt. Det är väldigt bra. Men vi går in här i nästa match med mot NEC. Och vi spelar på bortaplanen. Eller är det på hemmaplan eller något hela med. Och som ni ser där, bortaplan eller hemmaplan, jag vet inte, fan, jag bryr mig inte riktigt. Men som ni ser, vi ändrar så det är klart väder också. För ingen palla har regn. För det är ett rent helvete att spela då. Spelar fortfarande ensam på toppen liksom. Som ni ser här så dribblar vi förbi ganska många spelare. Vi skjuter också, men han tar returen och sätter dit en. Castellan sätter dit i 24 minuten, sätter han dit 1-0. Så det var bra det. När inte jag kan avsluta lägena, då får väl han ta returen helt enkelt. Bra läge, jag tog mig förbi backen, kom kanske lite väl nära. Och sen tog han returen och satt dit 1-0. Och sen dribblar jag förbi ena backen, försöker springa förbi andra, får lite ur position, skjuter dit den. Och där, kolla på den där räddningen. Kolla på den där räddningen. Vi tittar på repris på den där, kolla på den här. Save of the year. Eller vad då liksom. Jag tycker nog det där var save of the year. Sen gör väl inte en spin där. Och vi snurrar runt hela backförsvaret. Och de får undra fortfarande vart jag tog vägen. Vi sätter dit 2-0. 73 minuten just nu. 19:e målet i ligan gör jag också. Så det är ju väldigt bra. Det, kolla där backen, jag vet inte var han tog vägen. En ytter verkligen rätt upp i krysset. Jag vet inte riktigt om man kan skjuta mer upp i krysset än så där. Det är en stor, stor fråga för mig faktiskt. Men 2-0 har vi, så det var ett väldigt bra resultat också. Matchen slutar också 2-0. Vi fick två eller tre stabila poäng. 9,5 i betyg är jag. Och där ser ni statsen, de hade inte ett enda skott på mål. Vi hade 7 skott på mål. Men det var typ bara 3-4 skott som var riktigt farliga. Vi går in i nästa match som är mot Twente. FC Twente är det. Och ja, ni ser den liksom stabilt. Stabilt, det ser Braber där också. Vi har inte världens bästa kemi efter det där lilla som hände efter fotbollsträningen. Jag får en väldigt bra chans där. Får inte riktigt på avslut. Jag vet inte vad som hände där. Fick väldigt bra passning. Ta ner den fint. Men sen blev den riktig strumprullare och det gick verkligen inte fram det där, inte. Och det där, vilken minut var det där? Det var typ första målchansen på hela matchen liksom. Nu är det 66:e minuten här liksom. Han tar ner, han skjuter. Och sen väldigt, väldigt bra räddning av deras målvakt där faktiskt också. Men det hände inte mycket i den första halvleken. Sen här byts den ut. Vi får en hörna, men den skiter vi fullständigt i. Sen ser ni här, jag blir faktiskt skadad. Ni ser mig där uppe, kolla jag ligger, jag är skadad. Jag kan inte resa på mig. Och det där ser väldigt, väldigt dåligt ut. Kolla, det tar väldigt lång tid innan jag reser på mig. Det är inte ett gott tecken för skytteliga ledning. Kolla, jag kan inte ens springa iväg. Och kolla, så där händer det efter avblåsning. Jag är skadad och där brukar
betyder en väldigt lång skada faktiskt när det blir så att spelet avbryts till och med. Så jag byts ut direkt. Det var inte så himla bra. Vi simulerar resten av matchen, sen ska vi titta hur lång skada det där är. För det där ser väldigt, väldigt farligt ut faktiskt. Som ni ser där, nu ska vi kolla här. Han har ändrat så han har uppdaterat förväntningarna på mig liksom så. Han har sänkt förväntningarna ännu, men där ser ni, 4 veckor är jag borta. Ett uttänt knä till och med. Så det låter ju inte så himla bra. 4 veckor är jag borta, så det kan vara hela säsongen. Vi kommer titta på det just nu. Som ni ser här, så tittar jag på kalendern här. Och här ser ni det, 1, 2, 3, 4. Där har vi 3 matcher. Blir det nästa sida, 4, 5, 6 matcher kvar är det. Så jag kommer säga det direkt att vi kommer få lov att simulera nästan hela. Vi kommer spela den absolut sista matchen också kommer vi göra. Men vi simulerar första matchen, slutar 3-0. Stabilt där laget, mycket bra insats från er. Jag är glad över att ni kämpar så hårt. Sen är det till match här igen då. Och får se, ska vi plocka upp en vinst här då? Det är en stor fråga också. Simulerar ni lite framåt så här. Titta, de gör ett mål. Man känner liksom bara, fan, teamet liksom. Plocka upp en skada också, vi gör ett mål också. Jag känner, yes, ska vi kunna få en poäng utan mig? Nej, såklart inte det. Henriksen sätter dit 2-1 direkt efter det. Och sen ser ni här att det blir inte mycket mer. Vi missar en straff och de gör till mål. Stabilt där grabbar, 3-1 förlust. Match mot Ajax då, ska vi kunna ta dem då? Kom igen nu laget, jag tror på er insats liksom. Jag sitter uppe på läktaren och liksom tittar på det här bedrövliga laget utan mig känns det som. Kolla där, släpper in ett mål direkt efter 12 minuter. Sigbjörnsson, och så slutar det 2-1. Bra gjort där laget. Vi kan till och med simulera ännu en till match. PSG's Wolle måste vi lov att simulera också mot, för min skada börjar bli bättre men den är inte helt... helt 100%ig än faktiskt. Så vi simulerar den här också. Vi blir tvungna. Vi sitter på läktaren. Ska vi kunna plocka en 3 poäng den här matchen då? Vi gör ju faktiskt målet. Det är faktiskt ganska otroligt om jag ska vara helt ärligt. Men vi plockar faktiskt upp 3 poäng också. Helt otroligt. Ganska otroligt faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Men vi simulerar den där också. Vi får låta simulera en match till också. Väldigt lång skada där också. Nästan lite skönt också, för då blir säsongen slut snabbare faktiskt. Och vi kommer ju faktiskt göra slut på hela säsongen i den här videon. Och i nästa episod, då kommer ni få se hur det går i andra säsongen helt enkelt. Ska jag stanna i Holland eller inte? Det får ni se i nästa episod. Men nu fortsätter vi här. Vi förlorar ju, ser ut som här. Ser väldigt, väldigt tungt ut. 3-1 ligger vi under med. Och vi kommer inte vända på det här och vi förlorar faktiskt totalt med 4-1. Bra jobbat laget där. Nu ska ni se här, nu är det en match kvar på säsongen där. Och den ska vi gå in och spela just nu faktiskt. För jag blev pigg och fräsch till det. Min knäskada hade fixat till sig innan dess. Så det var kul att höra det i alla fall. Spela på hemmaplanen där. Vi spelar våra vita tröjor, de brukar vi inte spela med så mycket faktiskt. Så då går vi in och spelar mot den. 4 minuter världsklass, klart fint väder. Jag är ensam på topp, det ridde på vänsterkanten. Hur länge sedan jag såg det ridde faktiskt i laget. Det fanns som han har varit någonstans faktiskt. Vi går in här första chansen. De får den slå bra till inlägg. Backarna hänger inte med för 5 öre. Och de gör mål direkt. 30 minuter in och de sätter dit 1-0. Känner bara, det här är en väldigt, väldigt bra start på det här laget. Och när jag gör comebacken liksom, då kommer de in och gör mål direkt. Stabilt där kände jag liksom. Mycket bra jobbat. Som ni ser här, 1-0 till dem, 30 minuter. Jag får en chans här. Jag gör en liten viker inåt, skjuter. Men vad fan så gör min teammate? Han springer i vägen och blockar skottet. Bra gjort där. Och sen får jag en till chans. Ta mig förbi backen. Accelererar runt han också. Får både ett bra skott men också en väldigt bra räddning. Jag vill göra det 20 målet för ligan. Får en till chans men det är... den går inte in. Vi missar nickduellen. Vi får en till chans här i 87:e minuten nu. Skjuter på halvvolley men kolla på räddningen säger jag bara. Vilken drömräddning han drar ut faktiskt. Kolla på den där. Väldigt fin räddning av deras mål. Kolla, han sträcker ut med allt han har och han räddar ju också den. Väldigt bra där. Får en hörna på det också så får vi till och med visa den. Det gör vi till och med. Vi vinner nickduellen men mitt på målvakten så det var ju inte så himla stabilt. Vi förlorar matchen med 1-0 och jag stannar på 19 mål i ligan faktiskt.
jag är ändå ganska nöjd med den här säsongen. Det var absolut sista matchen för den här säsongen. Så säsongen är slut nu kan jag säga. Och jag stannar också på 19 mål. 19 kassar stannar jag på. Så det är ganska stabilt. Kanske kunde haft lite mer om jag inte hade haft några skador eller någonting. För jag hade haft, jag hade ju två skador den här säsongen. Så det var inte så himla bra. Kanske jag är skadebenägen liksom. Plockar upp många skador genom karriären. Så hela karriären slutar få lov att lägga av för karriär för skador liksom. Man vet aldrig. Som ni ser det så slutade matchresultatet 8-3. Eller 8 skott, 3 mål på mål hade vi. Så det var väl helt okej för den där. Här ser ni, vi hamnade på en 10:e plats i ligan. Jag kommer ihåg när vi satt på en 4:e plats och var ganska nöjd där uppe. Sen nu tappade vi allting i slutet när jag blev lite skadad och allt sånt här. Så då gick allting åt helvete faktiskt. Så ja, vi blev totalt typ, vem vann? PSV vann faktiskt. Så det var kul för dem. Vi kollar också in statistiken. Kolla där, vi vinner faktiskt skytteligan. 19 mål vinner vi med. Och han som är tvåan har gjort 18 mål. Så det var ju riktigt roligt att vi vann skytteligan i Holland faktiskt. Så jag har vunnit skytteligan i en liga. Sen kollar vi här på mina stats här. Jag har gått upp 9 plus. Jag har spelat 27 matcher. 19 mål, 3 assister. 17 hållna nollor. 2 gula kort. Och 6,8 i rating. Average rating liksom. Där har ni alla stats som har gått upp. Väldigt många stats som har väldigt plus upp. 9 plus totalt. Hoppas det kan bli nästa, lika mycket till nästa säsong också. Man vet ju aldrig med det faktiskt. Men ja, det börjar också bli slutet på den här videon. Hoppas att ni gillar den här videon faktiskt. Droppa gärna en like om ni vill se nästa säsong komma upp snart faktiskt. Den kommer väldigt, väldigt snart. Om ni krossar den där like-button liksom. Klicka på gilla-knappen, tumme upp-knappen. Vet inte vad ni vill kalla den, men klicka på den gärna. Men det börjar också dra sig mot ett slut. Ni får se hur det går i säsong 2 i nästa episod.